God morgon! Då var vi här igen. Det är dags för onlineskola och vi ska titta på hur man gör snygga mockups i Canva. Canva är ett extremt användbart program. Jag använder det i mitt dagliga arbete. Alltså, jag vet inte om det räcker med 20 gånger om dagen när jag sitter och skapar eller gör saker till onlineföretagande. Både för annonsering, social media, men också för hemsidor, typ allting egentligen. Jag som sitter här heter Jennifer. Jag är grundare av koncepten Hälsokorts Online och Formbar. Och har jobbat med digital marknadsföring i över 10 år. Tycker det är extremt kul att lära ut hur man kan använda olika saker. Jag brinner för digitala lösningar och sånt man kan göra. Och nu ska vi gå in på Canva och titta. Canva kan man ju gå in på som en vanlig hemsida om man vill i en webbläsare. Men man kan också ladda ner en app till sin dator. Funkar också i telefonen. Allt som du gör i datorn när du sitter eller i telefonen via appen sparas. Så att du kan liksom flytta mellan olika enheter. Det tycker jag är väldigt smidigt. Att man liksom kan, om jag kan göra en sak i datorn och så kan jag ladda ner den till telefonen om jag kanske vill lägga upp därifrån eller sådär. Eller om jag måste ändra någonting lite snabbt. Nu ska vi se. Där har vi Canva. Och när man ska göra en mockup. En mockup är ju alltså det vi hade här till exempel när vi... Jag byter plats på de här. Om det går. Ja, det går. Det här är ju mockup. Till exempel på den där. Det är ju en mockup när man får in sin egen bild i en telefon eller så vidare. Eller så här. Som jag gjorde med den där. Och det är ju jätteanvändbart, dels för att liksom man ska skapa ett professionellt intryck. Eller om du har gjort en e-bok till exempel, eller någonting. Du vill visa någonting som du har och du vill att man ska se hur proffsigt och bra det är gjort. Och det här sker ju i några steg. Det finns app till hjälp och appen är bra, men jag tycker inte att den alltid fungerar. Jag vet inte ni som har testat om ni tycker att den fungerar. Jag tyckte faktiskt att det var bättre förut. Innan Canva bytte till den här appen. Men strunt samma. Man kan inte bara sitta och tänka att det var bättre förr. För det var ju mycket som inte var det. Men för att kunna göra en mockup. Så måste du ju ha någonting som ska vara i den här mockupen. Vill du att mockupen ska bli. Alltså som i en telefon så här. Då rekommenderar jag att gå in på det du ska ha här. I telefonen och ta en skärmdump och skicka till Canva och ladda upp. Det är nästan smidigast då tycker jag. För att få det att bli likadant. Och är det då en hemsida du har till exempel. Så kan du gå in på din hemsida. På en vanlig webbläsare i din telefon. Vi tar här, jag går in på Formbar då. Och så väljer, nu kommer ju liksom inte allt med. Alltså jag väljer väl kanske den del. Som jag vill ha. Klickar och tar en skärmdump. Om jag vill kanske att det ska komma in en video. Då vet jag att jag gjorde. Här tror jag. Så här. Att det här inne så är det ju en video. Då får man ju göra en. Här har jag gjort en skärminspelning. Men det kan man ju även göra på telefonen. Om man vill att det ska scrolla så att det syns. Så kan man göra en sån. Och spara den. Hör mina ljud. Så att man måste ju förbereda lite. Alternativet är ju till exempel att man har. Oj, vart det lite konstigt. Att man har en bok. Alltså man har ett omslag på en bok. Som du har gjort. Det är konstigt här. Um,
Ja, här är ju liksom bara hur man gör dem, men då får man väl ta workbook då. Tänkte jag skulle visa så att jag inte tar något som jag har redan hela tiden. Ja, men här är ju en bok då. Så tar man. Så att om man liksom vill att den här ska synas ihop med lite av det man har skapat i. Då måste man ju börja med att ladda ner alla de här som PNG. De sidorna man vill ska synas. Alla sidor kommer ju inte synas. PNG. Och sen alla sidor tar jag nu. Så laddar den ner dem. Och sen måste man liksom ladda upp dem i Canva så att de finns som bilder. För det är svårt att göra mockups genom att kopiera och gå över olika designer. Så, nu håller den på att ladda ner. Och jag bara sparar den som den är. Så, oj. Då kan vi se. Och sen så går jag till uppladdningar. Laddar upp. Och så laddar jag upp alla de här bilderna. Så att jag har mina bokbilder. Sen skapar jag ju en annan design för att göra min mockup i. Och sen beror det ju på om du ska ha den liggandes eller ståendes. Eller hur du tänker att du vill ha den. Men jag tycker att de där. Jag ska ha liggande nu. Så då tar jag den där. Eller liggande. Men nu ska jag ha en sån. Och antingen då. Så. Kan man kan göra på lite olika sätt här. Här ser du att jag har använt den här. Då kan man ta in den designen. Sen så på mina uppladdningar så kan jag liksom ta och bara skjuta in bilderna i. Så får du en form av en mockup av den här boken. Men om man vill att det ska bli ännu mer liksom anpassat. Då går ni till appar som ligger här. Och där så kan ni söka efter mockup. Mockups är den som är bäst. Och det är den där jag använder. Och här finns det olika typer av mockups. Så antingen så liksom kan man ta. Alltså de här. Då blir det liksom en hel. Alltså en hel bild här. Så om jag skulle ta. Den här. Då kan jag ju välja att lägga den här. Och då tar jag den och så drar jag in den i bilden. Då skapar ju den en mockup av den bilden. Och det här blir ju mer, den andra var ju mer platt. Det finns designer som har skuggor så, men då är de pålagda efteråt. Här liksom är ju allting färdigt så det ser väldigt med 3D-skält och bra ut. Det går tydligen inte, men hur skulle du vilja ha den här så kan du liksom använda den då som en bakgrund genom att dra ut den. Och det finns olika här som man kan välja på. Man kan ju sitta och titta ganska länge. Så här. Klockor. Så det är bara att man väljer en. Visa alla populära här till exempel. För oftast så vill man kanske inte ha att den är i en miljö. Utan du vill ha en som är liksom cut out. Alltså som är mer så här en mall. Som du kan lägga in på din bakgrund eller så. Och nu så är jag ju ute efter bok. Och det är ju tryck skulle jag ju tänka mig då. Där har vi någon form av lite mer bokliknande. Det verkar ju dock som att man bara kan ta in en bild här. Ska vi se hur det blir. Jag lägger in den där. För det blir liksom den där ändras inte. Det är bara en bild som kan ändras. Så den här, vad heter det, appen har ju faktiskt lite begränsningar. Har ni testat den någon gång? Och sen så kan man beskära och fylla och ta loss bild om man vill. Vi kan ju också ta bort hela den där. För jag tyckte inte att den var speciellt bra. På bok så upplever jag inte här att det finns någon just nu kanske som är. Jag har den jag brukar använda men just nu så ser jag faktiskt inte den. Men det finns ju ganska mycket. Ja, men här har man ju
ett uppslag, men då måste du nog ha lagt in bilden som en bild. Alltså du måste ha lagt in den som ett uppslag, för du kan bara dra in en bild i taget. Så att om du vill ha ett uppslag i den där formen, då behöver du alltså spara bilden så att de ligger bredvid varandra. Ska se om det var... Det brukar finnas en som är som en bok så att den blir lite tjock också. Ja, men här. Där är den. Uppladdningar. Då får man ju en ganska så snygg sån. Som syns att det är en bok. Den ser kanske lite tjock ut. Sen så kan man alltid gå ut i sökfältet här. Och skriva. Mockup. Då kommer det massor olika mallar man kan använda. Och det här är inte samma som appen nu. Utan det här är någon, som någon har gjort. Men man drar också in bilder här. I de här. Så då kan man ju leta upp. Då tycker man till exempel att den där är snygg. Så anpassa. Ta dina bilder. Förhoppningsvis kan man lägga in den här. Japp. Nu hade de en rubrik och så får man ju ta bort den. Och sen så skulle man ju kunna visa att man får saker i. Sådär till exempel. Det är väl ganska snyggt. Och jag tycker nästan att det här blir bättre. Den här skulle jag tro är gjord med det gamla systemet som var förut. Och vi kan se. Jag tyckte att den där var lite intressant att titta på också. För den här tror inte jag är. Så man kan luras lite. För den här boken ser ut att vara. Ser inte ut som att om jag drar in den här. Den kommer hamna där. Nej. Så den var helt värdelös. Det var alltså helt enkelt ingen mockup. Sen så kan man ju, om man vill visa flera sidor så finns det ju en del. Här har du ju så att du kan se lite mer ur. Men det här bilden måste ju vara anpassad. Så att om du vill att det ska synas del av den andra delen här så kommer du behöva skapa det själv. Här har vi ändå, tittar vi på. Anpassa. Och här är det ju både sidor och sen... Det är en iPad och en dator. Bara ta och dra in här. Då dubbelklickar man om man vill liksom att man ska få med hela om man har saker där uppe som är viktigt till exempel. Och sen gör man samma där. Och samma där. Då har man ju fått in den. Och sen om man vill ha någonting av hemsidan här. Då får man ju ta och dra in det i den som man ser. Och på iPad så är det ju förslagsvis. På iPad blir ju lite bredare än telefon. Men drar man in någonting där. Så det är ju väldigt enkelt. Det här är olika sätt. Och vill du sen ha den här till din. Alltså antingen tar du bort allt runt. Men här går det ju också att markera allting. Och gruppera. Kopiera. Och lägga in i den design som du har. Men här är ju det här är liksom inga skuggor med. Oftast tycker jag att det är lite snyggt när det är skuggor. Då kan ni gå på element och ta shadows eller skuggor beroende på grafik. Och sen kan man liksom välja en skugga. Lägga den och göra den så att den liksom, om jag bestämmer mig för att det här ska vara datorn till exempel nu. Så. Tänker jag att datorn slutar där någonstans va? Och sen så tar jag position och flyttar den bakåt så är den längst bak. Och så kanske jag vill ha, för se det blir lite, om jag tar, blir ju lite sådär att ett djup i om man lägger på en skugga. Ganska enkelt knep. Och du kan ju även göra det här på den här om du vill. Det är lite svårt att se de här för att de är svarta. Men man kan plocka in dem och så ser man den där till exempel. Lite pill, men det är så här, ni vet, det är de små, små detaljerna som gör det. Men sen att man inte glömmer att flytta bak den så att den hamnar underst. Då får man ju lite lyft i den.
Det finns ytterligare sätt som man kan göra, och det är att gå in på element. Där har man ju en del olika ramar. Och då finns det de som är rutnät, men om man går in på de här som inte är det, då har du också olika enheter som du kan använda och dra in bilder i. Jag tycker väl kanske att telefonerna till exempel, ja, den ser ju bra ut. Det kan ju vara lite sämre, liksom, ja, ni ser ju själva. Men om jag tar in datorn här till exempel så, och då är det ju faktiskt så att den här datorn, så kan jag ju ändra färgerna här om jag vill att den ska vara mer grå och lite mer kanske realistisk, eller vad ska vi kalla det då? Det är inte så, jo, men det finns ju den där färgen också, men så där till exempel. Och sen är det ju bara att du tar en egen och drar in. Så det funkar ju också. Det som är smart när man kan dra in det är att det anpassas liksom efter, så att det inte sticker ut på sidorna och den blir. Men det är ju också så att, som du ser här, har jag en för lång bild så får jag liksom inte med hela, utan då måste jag ju på något sätt bestämma mig för vad som ska vara med. Eller så får jag ju alltså gå in på redigera foto och se om jag kan göra någon att jag kan beskära på något sätt där. Och den här, det som har varit problemet är att den alltid minskar liksom i det här beskärningsverktyget liksom. Jag känner mig lite osäker på det, men vi har en smart beskärning, får vi se. Japp, men då blev det ju så att den, jag vill att den ska beskära, jag kan inte markera heller, men här ska man i alla fall kunna beskära. Nu får man ju leka lite med, annars så minskar man den ju så här. Men då blir det ju liksom att den inte får fyllnad ut där. Jag kan rotera och så också om du vill. Men det skulle vi inte göra nu. Så det kan bli lite strul på det här viset. Men nu blev det ju ändå hyfsat bra så att allt nästan kom med. Så det är bara att leka runt. Och det finns, om man inte är nöjd med det här heller, för att det blir så konstigt när man ska lägga in att de inte passar riktigt. Jag ska se om jag har en uppladdad. Så här, det här var ju de jag använde till den där appen. Ja. Så de blir ju bra. Det här är skärmdumpar jag har tagit med telefonen. Det funkar ju hur bra. Bra som helst att bara dra in. Och det blir ju bra, för då får man ju med liksom det här som ser väldigt realistiskt ut. Och så kan man ju. De här blir lite litet till exempel. Så man får försöka anpassa så att det blir bra. Här har jag ju laddat upp en bok för att jag vill göra mockups. Så det är lite pill. Det är lite ladda ner, ladda upp. Och det finns också ett alternativ till. Och det är att man går in på element, förutom den här där man bara drar in en bild, så kan man också gå in och skriva här. Då får du mockup och då kommer det också upp förslaget att du kan använda den mallen. Men här kan du ju även hitta på foton till exempel, så alltså att det blir en sån här. Då ska man ju veta att den här, här måste man ju lägga bilden på. Om man inte har någon form av sån här filter som kan ta bort det. Men det finns ju också de som är. Den här är ju transparent, är jag ganska säker på. Så att om jag tar. Så flyttar jag den bakåt. Japp. Då hamnar ju den. Och här kan jag ju dra upp den. Så den blir lite större. Och sen kan jag ju beskära den så att den kommer i, om man nu vill. För det här blir ju som ett foto. Den är ju lite, den är väldigt fin tycker jag. Och de finns även på telefoner och massor olika. Där man får kolla på, det är ju så att den är transparent. Att det liksom är, att det inte är, för det är jättesvårt att få in
så att det blir snyggt om det är en färg i här. Så det, man måste hitta de här som är genomskinliga, ska vi väl säga då. Och det kan du kan också ta här och sortera och bara ta ut skuret. Då kommer det ju bara sådana som är så här. Det som är svårt när man inte bara kan dra in en bild och att den anpassar sig, det som sker i appen, det är att om du till exempel då vill ha en sån här och lägga något här, så är det jättesvårt att få exakt det här formatet så att det liksom ser bra ut här. Om man har den här, det här är ju en green screen på. Och laddar du ner med en green screen så kan du sen i ett annat program till exempel ta bort det via filter. Det är jätteanvändbart om man skapar videos till exempel och vill få in någonting bakom. Så kan man använda det. Så det finns väldigt mycket olika alternativ. Det här är ju en bra bok, ska man bara lägga på. För du kan ju till exempel ta in. Jag tar in. Det här säger vi. Då lägger jag det här. Då ser det ju liksom så där ut, eller? Men om jag då tar en background remover på den. Så kommer ju faktiskt. Så ska inte den här ramen komma med. De kunde inte identifiera något i bakgrunden då, för att ta den där då. Den var för vit. Så. Remover. Nej, den kan inte identifiera det. Men tanken var ju god. Man borde, om man har andra sidor med mer bilder, så kan den alltså ta bort bakgrunden. Borde ju kunna göra det här. Ibland när man har appen så blir den. Appen tar väldigt, väldigt mycket utrymme på. Oj, den tar bort väldigt mycket. det var inte så jättebra. Nej. När man använder appen på datorn så tar faktiskt den ganska mycket raminne. Så att om man jobbar med Canva och har mycket andra program igång samtidigt, så kan datorn bli seg om man inte har bra arbetsminne. Så det jag tänker på, jobbar du med en webbläsare så kan den också ta mycket arbetsminne. Men att det har många sådana här flikar uppe, det kan ta mycket så att datorn kan bli slö. Det kan ni ha att tänka på. Det var väl typ det jag tänkte att vi skulle titta på idag. Lite olika sätt för att göra mockups. Och det vi har gått igenom är att du kan göra mockups genom den här appen. Där du bara då drar in bilder. Du väljer om du vill att någon ska ha en t-shirt med ditt tryck. Till exempel, de vill ju förstås ha en t-shirt med mig på. Där. Då är jag här på bröstkorgen. Tjusigt, tjusigt. Nej, men om man är någon som ska sälja t-shirtar, så är det ju väldigt bra att kunna sätta sitt tryck på och visa i en butik, istället för att man själv ska ta bilder på sitt tryck. Det är ju bara viktigt att anpassa bilden så att bilden liksom, som här, jag skulle väl inte ha haft en fyrkant då, skulle kunna skära bort bakgrunden på mig så att det blir. Så det är lite förberedelse för att göra en mockup, så du vet exakt vad det är du vill lägga upp. Men det var appen. Sen tittade vi även på att söka på mockups ute på olika mallar. Där man kan få ganska mycket idéer om vad man kan göra. Och de är ju färdigdesignade. Och när man, det är så bra, för när du klickar upp en så får du också ganska mycket andra alternativ. Sen går det att mixa och matcha. Alltså det är ju bara, du kan, här kan du liksom, ja, men säga att du tyckte om den där. Men så vill du även ha den här som sticker upp bakom. Då är det bara att öppna båda och sen kopiera emellan och dra in. Och sen så tittade vi även på när man tar på elements och går till det som är ramar. Så finns det också ganska mycket olika alternativ att kunna lägga in. Och en del av dem är kanske inte, ser kanske inte så realistiska ut. Utan om man vill ha det så kan man också gå in på element. Och när man skriver mockups här så kommer det ju upp ramar och grafik. Och du kommer upp att du kan använda appen. Men här kan du ju liksom, som jag använder den där.
Nu var inte den transparent och då gjorde jag på ett annat sätt. Alltså om... Nej, det blir för mycket bara. Ja, det får jag ta en annan gång. Hur man gör om man har... Om jag vill lägga en bild här för att jag vill att fingrarna ska vara kvar utanför, så finns det trick för det när man jobbar. Men tittar jag på den där... Så är den genomskinlig, kanske? Det är frågan. Det finns i alla fall genomskinlig och då kan man ju lägga bilden under. Genom att flytta den bakåt. Japp, den är genomskinlig. Då ska vi se. Så då kan du ju få med, ja, det kan bli ganska snyggt. Nu är det ju här en hemsida, så den, eller en bok, så den kommer ju inte passa in i en fel format. Men principen, det som är utmaningen här, det är ju dels ser du att den här är lite roterad. Och sen är det ju att få den, alltså det blir att hörnen sticker ut. Och då måste man ju gå in på redigera foto och ta magiskt radergummi. Och då blev det den där bilden, var inte min. Eller sjöfot som har sagt, gummi. Så får ni liksom måla bort på hörnen på bilden. Då kommer inte det med. Det var det jag hade idag som vi har gått igenom. Och jag tycker att det här är väldigt, väldigt användbart om man vill göra ett bokomslag. Eller man ska visa någonting som man har. För det ser väldigt proffsigt ut. När man liksom kan se ett exempel på, man inte bara pratar om sin kurs utan man faktiskt kan se att okej, här får man både, du kan både använda den i dator och i mobil och du får liksom även pdf-er med olika information. Använder ni mockups eller ska ni testa? Det är väldigt roligt. Jag tycker själv första gången jag gjorde det så kände jag bara så här, wow, är jag så där proffsig? Så jag tycker väldigt användbart om man ska synas online. Nu ska jag också påminna om att det är ett gratis webbinar på tisdag med Helene Åberg. Jag har lagt länk här i gruppen. Hon har en workshop, det är inget webbinar, det är en workshop på 1,5 timme när man ska lära sig vad man ska posta på social media. Det tycker jag att alla som vill synas online ska vara med på, vilket jag förutsätter att du är intresserad av eftersom du är här. Super generöst och bjuda på 1,5 timme. Självklart så kommer hon ha något erbjudande i slutet. Det har vi alla när vi har gratis grejer och det tycker jag att man faktiskt, det är klart att det är så. Men att ändå bjuda på 1,5 timme, och jag vet att Helene är enormt duktig och hon jobbar så som jag också gör med olika matriser och får det väldigt överskådligt, och hon har lovat att efter den här workshopen så kommer du sitta med massor ämnen för att skapa inlägg och innehåll som funkar på social media, vilket vi alla som jobbar med social media vet är en utmaning, för att man blir ju helt tömd efter ett tag och det tar tid. Men hon är duktig på att hitta system, brainstorming, så att det blir väldigt enkelt. Så det tycker jag ni ska vara med på, och länken ligger i gruppen. Tack, den stjärna har fått energi och börjar jobba i Canva. Ja, vad bra. Canva alltså. Jag bara känner det, kärlek. Jag har satt väldigt mycket i Photoshop, InDesign och så vidare. Och det är ju både dyra och ganska svåra program. Visst, det finns begränsningar, men de blir ju färre och färre. För Canva släpper ju bara mer och mer funktioner. Men det är definitivt värt att kunna, ibland behöver man tänka flera steg om jag ska kunna göra samma sak som Photoshop. Och jag kan inte göra allt heller. Men fantastiskt verktyg, så det är bra att ha fått energi med det. Och det här är någon som jag inte ser vem som har gått till Helens kurs. Då undrar jag om du håller med mig om att hon är väldigt duktig och väldigt pedagogisk. Jag upplever att Helen får alla att våga testa. Hon är ju proffs på video. På tal om Helene Åberg. Så alltså på P3 Dokumentär så finns det en fantastisk... reality-återberättelse om henne när hon är i öknen och är ute på natten och bilen tar eld och hon bor ute bland lejon. Alltså väldigt spännande. Hon är ju riktigt häftig alltså. Helene är superduktig. Ja, men det är hon verkligen. Alltså fantastiskt duktig.
Och hon jobbar ju också på jättehög nivå men satsar ju mer och mer på sitt eget som heter Stockholm Pixel House. Rekommenderar också att följa henne på social media. För hon delar massa av mycket, mycket bra saker. Och hon är effektiv också. Så hon vet hur man kan återanvända material utan att det blir tjatigt. Så anmäl er till det. I övrigt så önskar jag er en fantastiskt bra dag. Vi kommer tillbaka nästa vecka. Och då får vi se vad vi hittar då. Jag får inte så mycket förslag på vad ni vill lära er. Så bara skicka till mig om det är någonting ni vill lära er. Jag jobbar i ett system som heter Kartra. Och där jag lägger upp mina kurser och tar betalt och sköter precis e-postlista, allting. Det är ett ganska så avancerat verktyg som man verkligen kan växa i. Du kan både börja som ny och så kan du växa i det. Jag har ett litet samarbete med dem nu. Så att jag tror att jag till och med kommer få ett så fantastiskt erbjudande. Så att man får testa en månad gratis och sen så får man 5 månader gratis tror jag det. Om man signar på ett år. Jag vet ingen annan som har ett så bra erbjudande. Så det kommer jag också presentera framöver för er som vill jobba med e-postlista och växa och ha kurser och produkter. Så det tar vi lite längre fram. Ha det gott så länge. Hej då!